Är du aldrig det? Jo, fast det är inte... Jag är nervös. Nej, det var jag inte, utan det enda, nej, jag egentligen bara när, jag tycker bara den där största målningen är problemet, va? Till och med hängaren verkar jag bök. Thank you.
Försök att ställa en där. Här? Ja. Ta den där. Ja. Jo. Då så, då tar vi upp den också, ja. Vilken skillnad. Det är lika märkligt varje år. Ja, faktiskt alltså, det är lustigt det där som händer. Jag blir väldigt nöjd över den där vägen. Ja, den är väldigt bra. Riksdag. Klockan är nu 1, vi säger att vi började 10. Mm, 3 timmar. Hur många påhängar blir det kvar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.